Finlands nationalskald, Johan Ludvig Runeberg, föddes i Jakobstad men bodde i Borgå under största delen av sitt liv, i över 40 år. Många platser i Borgå förknippas med Runeberg och hans liv. Vi ska tillsammans bekanta oss med de viktigaste platserna som fortfarande finns kvar. Huset här på Gymnasiegränd är det första hus Runeberg och familjen bodde i då de flyttade från Helsingfors till Borgå. I Borgå bodde på den tiden ungefär 2000 invånare och den kändes liten jämfört med den livliga huvudstaden. Huset var kallt och det behövdes mycket ved på vintern då man eldade i kakelugnarna. Utedasset fanns på gården och man hämtade vatten från stadens brunn. Fredrika var hemma med de små barnen och Runeberg undervisade i gymnasiet som finns alldeles här bredvid. På Runebergs tid fungerade huset som en skola för pojkar. Runeberg var känd för att vara en sträng men rättvis lärare. Han undervisade i grekiska, latin och vältalighet. På den tiden var det inte alla som fick gå i skola. Och det var många som inte kunde läsa. Runebergs hustru Fredrika var senare med och grundade en skola för fattiga flickor. Den fanns också alldeles här i närheten. Det här huset är ganska ovanligt eftersom det är byggt i sten. Och det byggdes redan före Borgå brand år 1759. Skolbyggnaden har också en imponerande historia. Kejsar Alexander den första både öppnade och avslutade landdagen här år 1809, då Runeberg ännu var ett litet barn. Tvåvåningshuset här på Krämaregatan var länge i familjen Runebergs ägo. Fredrika, barnen och pigorna höll till på nedre våningen i köket och Runebergs arbetsrum fanns i övre våningen. Där skrev han, en kommer dag, en är ej allt förbi. Ett dåligt huvud hade han, men hjärtat det var gott. Och ojämnt faller ödets lotter. Dessa är citat ur Runebergs mest kända bok, Fänrik Ståls sägner. Den börjar med orden till vår nationalsång, Vårt land. Den här lilla parken är tillägnad Fredrika Runeberg. Porträttet i brons som föreställer Fredrika är gjord av Gunnar Elfgren. Fredrika hon var mor till 8 barn. Men hon var också författare, journalist och samhällspåverkare. Fredrika älskade blommor och blommorna gav inspiration till hennes skrivande. Kan du gissa vilken som var Fredrikas favoritblomma? Ett litet tips. Den är taggig och växer här i parken. Det är förstås rosen. Runebergs favoritblomma var liljekonvaljen och den är ju också Finlands nationalblomma. År 1867 grundades den frivilliga brandkåren i Borgå för att trygga trestadens säkerhet. Brandkåren behövde även betalande medlemmar och Runeberg var en av de första betalande medlemmar i den frivilliga brandkåren. Han blev även brandkårens hedersmedlem. Varje år på Runebergs födelsedag hyllar brandkåristerna Runeberg genom ett fackeltåg som startar här i brandkårshuset och går via Runebergs grav och slutar sen vid Johan Ludvig Runebergs hem. I det här gråa huset bodde familjen Runeberg en kort tid då man renoverade huset på Krämaregatan.
Alldeles i närheten fanns Astenius bageri. Där bakade man goda tårtor som Runeberg tyckte mycket om. Han åt dem gärna varje morgon. I Borgo kan man köpa Runebergs tårtor året runt. Men vanligtvis äter man dem på Runebergs födelsedag den 5 februari. En av Runebergs söner, Walter Runeberg, studerade till skulptör. Han har gjort många kända skulpturer både i Finland och utomlands. Walter fick äran att göra en staty av sin far. En till Borgo och en till Esplanadparken i Helsingfors. Statyn här i Runebergsparken i Borgo är likadan som den som finns i Helsingfors, men lite mindre. Walter har avbildat sin far i den ställning som var typisk för Runeberg. Rak i ryggen och vid handen vid rockbröstet. Runeberg var en lång man för sin tid. År 1852 köpte Runeberg det stora empirhuset i den nya stadsdelen. Huset hade 10 rum och kök. Han flyttade in med Fredrika och 6 pojkar. Många kända konstnärer och kulturpersonligheter besökte hemmet. Nationalskaldens hem har varit ett museum i 140 år. Och det är Finlands äldsta hemmuseum. Trädgården och bostaden är bevarade precis som de var då familjen bodde här. Trevligt att ni var med och bekanta er med Runebergs Borgo. Välkomna även på ett museibesök.